Hej, det är den 60 dag på vår resa. Jag är nu i vår stuga som vi hyrde på Airbnb. Jag ska visa er hur det ser ut utanför stugan. Så här är Anna. Hej. Bastun är där. Vi ska fortsätta. Kom Anna, kom. Vi ska prata svenska tillsammans. Dessa, tillsammans. Okej, okay, här. Så här ser det ut. Ja, vad tänker du om vår stuga? Är det en skön stuga eller en stuga är skön. Vår stuga är skön. Vår stuga är skön. Men smutsig. Ja, det är lite smutsig. Ja, det ser ut jätteskönt här vid sjön. Vid sjön? Nej. Jag vet inte om det är en sjö eller... jag har bytt samma. Ja, jag ska berätta om vår dag idag. Så vi vaknade upp på Åland i på Svinö. Och vi först cyklade vi 10 kilometer. Fem. Vi tog färjan till Kökare. Vi väntade 1,5 timme på Kökare. Vi tog en annan färja till Galdsby. Vi åt där på en restaurang och cyklade hit 18? Nej. 16? Nej, inte ens. Kilometer? Nej, från restaurangen. Från restaurangen? Nio kilometer från restaurangen, ja. Och det regnade lite idag, så det var inte så bra. Lite märka. Ja, lite... Ja, jag glömde vad är det på svenska. Men ja, det regnade och vädret var inte det bästa, men nu är vi här. Och snart ska vi gå till bastu och bada oss i sjön. Och därefter vi vilar lite och vad är det? Att kasta, spela darts. Jag vet inte vad det heter på svenska, men vi spelar lite. Ja. Därefter går vi och sover. Ja. Och imorgon vi ska gå till Bargas. Ja. Och därefter slutar vår resa i Åbo. Men vi har 2 dagar kvar. Så vi ska se vad kommer att ske på den sista 2 dagar. Hej då. Hej då.